Hej och välkomna till en podd om garn, avsnitt 5. Jag heter Stina och ni hittar mig som vanligt på Instagram och Ravelry, och där heter jag Bland barn och garn. Idag är det den 23 december, dagen före julafton. Men jag kommer ju inte att ladda upp det idag för att mobilen och datorn samarbetar inte hemma, så jag får leta på en annan dator med bra internet. Ursäkta. Andas. Gud, jag har sprungit fram och tillbaka hela dagen. Klockan är 11:30. Och 6:30 väckte jag mig själv och barnen för att åka och handla mat direkt efter julkalendern. Jag hade en plan om att jag skulle vara klar innan allt folk kom till mataffären. Och det fixade jag. Klockan 9 klev vi ut från mataffären. Då hade vi storhandlat all julens mat och vi hade även hunnit med apoteket för att köpa senap till Robin. Och då klockan 9 när vi klär ut så ser jag hur bilarna bara väller in på parkeringen. Det kommer fler och fler och fler. Och jag tänker, gud vad skönt, nu är jag klar. Så, alla julklappar är klara, all mat är inhandlad, inte tillagad, för det gör inte jag. Jag kan inte laga mat. Det har jag en sambo som kan, tack och lov. Alla julklappar är inte inslagna, men det ska jag fixa när det här är klart. Och sen ska jag städa, och sen är jag färdig. Då ska jag sätta mig i soffan, fötterna på bordet, och så ska jag sticka klart ett par vantar. Det låter som en bra plan. Och jag har faktiskt städat en hel del nu innan jag satte mig, så barnens rum är klara. Jag har röjt jättemycket i köket och vardagsrummet, så det jag ska göra är egentligen att röja klart bottenvåningen och moppa. Och sen så ska jag kanske röja lite i röran här i sovrummet. Men det är ingen som kommer gå in hit under julen förutom jag och Robban, så det är inget jag måste. Det finns ju roligare saker att göra. Idag ska jag prata om vad jag har stickat på sen sist och vad jag har stickat klart. Jag har 2 julklappar ligger här. Och sen så har jag kanske köpt lite mycket garn som jag ska visa. Och jag har även vunnit garn som jag ska visa. Och sen ska jag prata om ett av mina stickmål som ligger här. Då kör vi. Först ska jag... Jag har stickat ett par sockor till en granne. Eller till en grannes bebis. Nu är bebisen ju också min granne, men han är ju en bebis. Och de har jag redan levererat. Men det var ett par tågsockor. Och så ser de ut i mönstret i alla fall. Här ser ni lite av de här ränderna. En massa räta och aviga maskor. Inga krångligheter. Tågsockor. Och de finns bland annat i den boken. Och mönstret finns även på internet. Och jag stickade i ett av mina favoritgarner när det gäller sockor. Opal. Otroligt prisvärt, hållbart, noppran inte i mängder, skönt, mjukt och lent, väldigt bra garn. Och det här är en jättebra bok om ni tycker om att sticka till småttingar i enkla mönster. Mörkblå var de, jag kan visa garnet. Ja. Nu ska vi se. Så, fick ni se en obäddad säng också, eller obäddad, rätt så bäddad för att vara oss. Opal, ett blått garn. Färgen heter så mycket som 5187. Och det går ju åt så lite till ett barn, så det här kommer räcka till ett barn, eller till ett par till mig också. Jag tänker bara att det ska bli nytt år så att jag får lägga upp med en massa nya stickningar. Jag hade ju en plan om att alla stickningar skulle vara avslutade till nyår. Men det kommer jag inte att hinna. Men jag har satt ett litet delmål för mig själv. Men en annan sak som är färdigstickad är ett par raggsockor. Ett par helt vanliga klassiska. Dubbelresår. 40 masker la jag upp om jag inte minns helt fel. Halm med förkortad varv. Och jag stickar dem med Magic Loop, så båda två är stickade samtidigt. Och när jag kom
till slutet av tårna. Jag har alltså 10 varv kvar. Jag har börjat med tåminskningarna. Då tar garnet slut. Och jag har inget hemma som passar. Jag hade ett mörkgrått. Men det är en sån otroligt liten plutt. Så jag visste inte om det skulle räcka. Så jag fick åka och köpa ett nytt nistan. Men det dör jag inte av. Och jag vet inte vad det här med lerade garnet heter. Men det är rätt så strävt. Ett tjockt nystan är det. Det ljusgrå är lite mjukare. Och det heter Happy, om jag inte minns fel. Köpte på Maxi. Panik en söndag eftermiddag. Det här ska i alla fall bli, eller det ska bli, det är en julklapp till Robbans mamma. Ett par vanliga tjocksockar. Så att hon håller sig varm om fötterna. I det lilla huset hon bor i. Eller lilla och lilla. I huset som hon bor i. Och hennes kar får en mössa. Och det är samma modell som jag har använt till barnen. Resåren är en rektangel som jag sen virkar ihop kortsida mot kortsida. Och sen så det blir en cylinder och sen lägger de långsida mot långsida. Och plockar upp maskor. Så att den här resåren är ju dubbel. Så det är varmt och skönt om öronen. Den är stickad, resåren, ja, glömde jag säga allt sånt. Stickor 4,5. Tågsockorna stickor 2,5. Resåren är stickad i 3,5 och själva mössan i 4 mm. Nu kommer jag inte ihåg exakt antal maskor och så som jag hade. Jag tror jag plockade upp 100 masker runt om och sen ökade jag till 120. Och så ser den ut på toppen. Blev ett litet hål där i mitten, men det får han överleva. Lite stor till mig, men han har större huvud än vad jag har. Och det är garn från Drops. Merino Extra Fine, ett superårsgarn. Väldigt praktiskt om man ska ge bort och även väldigt bra att sticka i till barn. Förutom den här mörkblå randen, den är, om det heter Merino 120 plus och kommer från Langyarns, om jag inte minns helt fel. Jag ska inte springa upp och hämta mer garn nu. Nu sitter jag still. Den ska han i alla fall få i julklapp. Årets stickade julklappar ska snart slås in. Och när jag var och handlade mat idag så hittade jag ett sånt fint julpapper. Kolla. Ser ni, det är som maskor. Det är stickat. Så just de julklapparna ska faktiskt få hamna i det här garnet. Trots att jag alltid varje år kämpar för att det ska vara enhetligt under granen. Allt ska vara i samma papper. Det tycker jag är fint. I år, nu sidospår här. I år har vi sånt här papper med små hjärtan. Men du, har en sambo som inte riktigt tänker på det. Och jag vet inte om jag har sagt det, men även om jag skulle säga det så förstår han ändå inte grejen med det. Så han kommer hem med kartong direkt från butik. Vilket gör att jag ser exakt vad han har köpt till mig. Och jag ser exakt att just nu så har han ännu inte köpt något. Massor eller inte massor, men det, de paketen som är under granen och inget är till mig. Jag måste ha varit så dum det här året. Jag får skärpa mig till nästa år. Det var det jag har stickat klart. Nu går vi till det jag har stickat på. För den här är nästan klar. Och det här är mina signe. Ett par vantar som jag har stickat på sen i februari. Om jag inte minns fel. Jag stickar dem parallellt så att de ska bli klara samtidigt. Nu ska vi se, de är så tajta. Men de är på gång. Kolla, det var en tumme kvar här. Och jag har redan plockat upp maskorna för tummarna och stickat 2 varv. Och jag har kommit precis likadant på den andra. Så idag, när jag har stickat, eller vad säger jag, när jag har städat klart. När jag har moppat bottenvåningen, städat toalett upp och nere. Röjt i vardagsrum och kök. Ja, jag gör inte mer än så. Då ska tummarna bli klara. För jag tänker att de här ska vara klara till imorgon.
För imorgon så startar en mysteriestickning på Nördig Knitting blogg. Nördig Knittings blogg. Jag tror de lägger ut det på bloggen. nordknit.blogspot.se. Och det tänker jag vara med i. Och då vill jag ha de här garnerna. För det ska tydligen vara en flerfärgstickad mössa. Och jag tycker om att matcha. Och jag har väldigt mycket som inte matchar. Och då tänker jag mig att sticka den mössan i de här färgerna. Kanske att jag lägger till någon mer. Nu kommer jag inte ihåg vem som är vem utav dem. Men den ena har tydligen stickat sin mössa i 3 färger. Och den andra har tydligen använt jättemånga färger. Men jag tänker att om jag utgår från de här 3 färgerna. Med grönt som bas. Så kan man ju alltid lägga till någon mer färg. Men då måste de här vara klara. För att jag har nystat allting dubbelt. Å andra sidan kan man ju ta... Jag har nystat dubbelt så jag har liksom ingen halv härva ligger i skåpet. Å andra sidan så kan man ju ta en tråd inifrån. Om jag inte skulle vara klar. Men det är ju alltid bra att avsluta innan man påbörjar någonting nytt. Det är som när jag säger till barnen att avsluta en lek och städa upp den och sen börjar ni på nästa lek. Tänk om man liksom kunde leva som man lär. Vad smidigt. Så de har jag stickat rätt mycket på. Och sen så har jag självklart stickat massor på det som var klart. För det var ju som sagt tvunget att bli klart. Nu kommer jag inte ihåg. Jag håller på med en kofta också. Fan vad jag pratar. Vad går i 190? En kofta och den, det är en lash. Nu har jag tyvärr inte mönstret utskrivet på plats här. Någonstans har jag det, men det har försvunnit. Mönstret finns på Ravelry. Och jag har nu, jag kommer inte ihåg hur långt jag hade stickat sist. Men nu har jag i alla fall delat av för ärmarna. Så jag har ärmhål. Och där ramlar garnet på golvet. Så den ser ut så här. Och jag har gjort lite extra ökningar vid bysten. Jag tycker inte det är snyggt när man har en tröja eller kofta på sig. Och man ser verkligen hur maskor, eller om man har ett tryck på en tröja, hur det dras ut. Så då ökar jag hellre lite extra. Det jag kan känna mig lite tveksam till är att man ska sedan plocka upp en knappkant. Och jag vet inte om jag fick till det. Man skulle också plocka upp maskor längs med spetsen för att bygga på kroppen. Och jag vet inte om jag fick de här skarvarna så snygga. Så jag får helt enkelt se sen hur det blir när jag plockar upp knappkanten. Om det blir bra eller inte. Det kanske bara blir skit av alltihopa. Men den sitter bra hittills. I alla fall när jag provar den. Så jag hoppas att den blir bra. Den är stickad i Geelong Lammull som i alla fall då var ett tillfälligt garn hos Magasin Duett. Jag vet inte om hon har kvar det. Och det är stickor 4 till kroppen, tror jag. Ja, 4. Och jag använder Knitpros utbytbara tippar. De gillar jag. Och sen var det stickor 3,5 till det sår. Så det här är en grej som jag har stickat rätt mycket på. Jag hade ju som sagt en liten förhoppning om att alla pågående projekt skulle vara klara till 9 år. Men så kommer det ju inte att bli. Men jag har en förhoppning om att i alla fall koftan och vantarna kommer vara klara. Jag tror att vantarna kommer bli klara. Men jag tror inte att koftan blir klar. Däremot så tänker jag mig att kroppen och knappkanterna ska vara klara. Så att jag bara har ärmarna kvar. Så kanske de blir klara rätt så snabbt sen inför det nya året. Med lite tur. Nu måste jag plocka upp här efter mig. Jag glömde säga det att vantarna stickas på stickor 2,5. Och där använder jag Carbons stickor. Jag tycker de, alltså de är jättebra när jag stickar... jag ska ta upp en så ni får se. När jag stickar vanlig stickning så att säga. Flerförstickning eller vanligt med en färg. Men däremot så när jag tvåanstickar så kan jag tycka att garnet ibland fastnar på den här skarven. Så de använder jag inte till tvåanstickning, då kör jag bara trästickor.
Annars är de här jättebra. Och mönstret till vantarna finns i den här boken. Och har ni inte den här boken så önska er den. Eller köp den. Jag lägger upp det här efter jul så kanske för sent för att önska sig. För det finns så otroligt mycket fint i den här. Just nu sticker jag på de här, Signe. Och jag har två par vantar till som jag vill sticka nästa år. Tänkte jag skulle visa dem. Det är ett par Märta. Känns himla smidigt när man ska upp och ner med telefon och grejer och man bara kan peta ut fingrarna. Mm. Däremot så har jag läst beskrivningen och jag kan tycka, genom att bara läsa, så fattar jag verkligen inte hur jag ska göra den här själva flippen över fingrarna. Men när jag väl stickar så går det säkert enklare. Det brukar vara så i alla fall. Och sen så vill jag sticka ett par Doris. Det är nog mitt vantmål nästa mål. För jag har ju pratat lite förut om mina stickmål. Ni har sett mössor och ni har sett sockor. Och idag ska ni få se sjalar och halskragar. Mitt vantmål, kan jag berätta redan nu, det var att sticka 6 par vantar. Det kommer jag inte att uppnå. Till mig själv så har jag stickat ett par tjocka tvåanstickare. Som jag inte riktigt vet vart jag har lagt. Men jag tror de ligger där nere i lådan. Och även mina Signe kommer att bli klara. Det är de två vantarna jag stickat till mig själv. Sen har jag däremot stickat ett par, kan jag visa också här. För de har så fint namn. Ett par Stina har jag stickat. Men de försökte jag göra om lite så att jag skulle få dem hellånga. För jag använder aldrig torgvantar. Och då blev de för små. Så de har jag gett bort. Och då räknas de ju inte. Och sen har jag även stickat ett par till tjocka tvåanstickade vantar. Som jag också har gett bort. Och då räknas de inte heller. Så egentligen så har jag stickat 4 som var tänkta till mig. Då kan man säga att jag nästan har nått upp till det här målet. Det var det jag stickar på. Och nu ska jag visa ett litet pysseltips. Eller skapartips. Ett kreativt tips. Till både stora och små. Det är nämligen så att Arla har på mjölkpaketen. Eller de har ju alltid på mjölkpaketen olika baksidor. Och nu har de kört med det här. God jul önskar. Så får man då själv sitta och göra hål i alla de här prickarna. Och sen har mina barn fått sytt. Så där har vi en. Och där har vi en till. Mm. Och det var de jag hade klarat. Resten har de redan gett bort. Lite fina julkort. Att man faktiskt kan använda baksidan på mjölkpaketen. Och att man kan få användning av alla såna här smånystan. Som jag alltid får köpa när jag är i garnaffären med barnen. För de ligger så fint framme vid kassan. Och så säger barnen, åh men en sån liten vill jag ha. Ja, säger jag då. För jag orkar inte alltid ta den diskussionen. Så, ja. Mina barn har nu en liten pyssel. Eller en liten sylåda. Så nu får brodera lite. Brodera lite, kan jag inte prata längre. Och nu. Mitt sticka till halsen mål. Jag hade som mål att sticka 5 saker till halsen. Sjal eller halskrage. Det spelar inte så stor roll. Jag använder nog nästan hellre halskrage än sjal. Jag använder väldigt sällan en sjal över axlarna så för att hålla mig varm. Utan en sjal använder jag till att vira runt halsen för att hålla mig varm under jackan. Och då kan det ibland faktiskt vara bättre med halskrage. Först ut är denna. En Whirl har jag för mig att den hette. Rätt så säker. Finns på min Ravelry-sida. Det var ett jätteroligt mönster. Det satte sig snabbt i huvudet och blev väldigt fint. Det var inte ett så roligt garn. Den är stickad i Malabrigo Lace. Jag gick ner en stickstorlek. För jag är inte så förtjust när det blir... Alltså när man stickar lace-garn, med lace-garn i stora...
andas. Jag är inte så förtjust att sticka i lejskanor med stora stickor. Jag tycker inte att... Jag gillar inte det här resultatet, det här lösa resultatet som blir. Dessutom så vill jag hellre ha en halskrage som är lite tajtare hellre än stor. Jag kan känna att när de är stora så värmer de inte halsen på samma sätt helt enkelt. Och jag gillar att ha dem under jackor, det är sällan jag har dem inne. Så den här, jag gick ner om det var från sticko 4 till 3,5. Och jag tog även bort en mönsterrapport. Jag tänkte att den skulle få bli lite tajtare. Och trots det så tycker jag att den är för stor. Den funkar, absolut. Men den används väldigt sällan. Fast nu såg den rätt bra ut. Jag använder den inte så ofta för jag har inte alls varit nöjd med den. Men så, kolla. Nu kanske den funkar. Så här bra har jag aldrig fått på den förut. Jag tycker mest den har liksom hängt och slängt och lite sådär. Men den är väldigt skön. Så ur den synvinkeln kan jag rekommendera garnet. Men det var, garnet var också väldigt skört. Gick av när jag stickade och då så mycket tycker jag inte att jag drar i garnet. Men. Den kommer nog användas lite till i alla fall. Men hade jag stickat, eller ska jag, om jag ska sticka den igen så skulle jag nog faktiskt plocka bort ännu en mönsterrapport och istället leta på en stretchig uppläggning så att jag får på mig den ordentligt. För jag tycker den är lite stor. Det var den första grejen jag stickade till halsen. Sen kom jag faktiskt inte riktigt ihåg ordningen på allt. Men sen tror jag att det var den här. En sjal. Som ser ut så. Lite. Alltså den är som två trianglar. Vi ska få se. Nu har jag så vikt den dubbel. Och då blir det mer en triangelform. Man har alltså ökat både i ytterkanten och i mitten. Och det här, alltså den har inte heller använt så mycket. Den är jättefin och den är jättemjuk och skön. Den är stickad i ett onion-garn, om det är onion tussa silk, sticko 4. För jag använder som sagt sällan sjalar över axlarna, utan det är mer svepa runt halsen för att hålla mig varm. Och då kan jag tycka att snibbarna blir för korta, samtidigt som den här är för lång. Däremot så har min dotter använt den väldigt mycket. Dels och haft den som gosigos när hon ska sova. Om hon vill ha något som luktar mamma. Och sen så har hon också kört med den. Så här. För att hålla sig varm. Så den har blivit använd i alla fall. Och hon tycker den är jätteskön. Och hon säger att mamma, när ska du sticka den till mig? Jag tycker att hon kan använda den här. Garnet kan jag varmt rekommendera. Supermysigt. Håller fint. Den här har alltså hon sovit med i väldigt många nätter. Och den är... Alltså det är liksom inga direkta noppor så. Sen gillar jag spetsen som var nere. Den kan jag nästan tänka mig att använda på något annat. Styltakrobaten heter den här. Och den är designad av Evelina Ros. Mönstret finns på Ravelry. Så, och efter det så kom det en halskrage som jag har använt rätt så mycket. Och det är löv. Och nu kommer jag inte ihåg vad den heter, men den finns på min Ravelry-sida. Designen är i alla fall Maria, heter hon. Maria Magnusson. Ja, så är det. Garnet är Angorett från Tant Kofta och jag har stickat den i dubbelt garn. Och jag tror att det var på sticko 4. Och även här så har jag plockat bort en mönsterrapport för att jag vill ha dem tajtare helt enkelt. Det här är en helt perfekt halskrage. Jag tog bort en rapport på bredden och sen så
Om man skulle sticka 2,5 på höjden, men jag stickade 3. Jag kommer inte ihåg exakt, men som ni ser, jag har ju 3 hela löv. Och där har jag 2 hela löv. Hoppas ni hörde nu när jag hade handen för munnen. 3 hela löv och 2 hela löv. Då tycker jag att då är det liksom lagom höjd. Jag kan dra upp den ordentligt för att möta mössan. Och den sitter bra under jackan. Och fryser man väldigt mycket så kan man då ha en sjal också under jackan så att man är riktigt varm. Kan vara lite sticksig för att vara till halsen faktiskt. Men den funkar. Och det är en jättehärlig turkos färg. Det är nog den som jag har använt mest, tror jag. Och sen så stickade jag den här. Men oj, vad många. 1, 2, 3, 4, 5. Jag hade räknat till 6, men nu får jag det till 7 stycken. Kanske var något som jag stickade förra året då. Den här kommer jag inte ihåg hur man uttalar. Jag kallar den för delfinen, för det är något i stil med det. Den är också designad av Maria Magnusson. Finns på Ravelry. Och jag kommer länka till den. Och den har en, jag ska se så ni ser, en så fin spets ner till. Vi ställer mig mot så här kanske. Nu ser ni. Och det var den som jag fastnade för. Den är stickad i Malabrigo sock. Och sen om det var stick och 4 eller 3,5, det kommer jag inte ihåg. Tyvärr så läste jag fel i mönstret. Så det har gjort att den är alldeles för smal. Men jag hade ingen lust att repa upp. Så den påminner mest om en lång tarm, tycker jag. Den är rejält blockad en gång, men jag ser att den behöver blockas igen. Däremot så är den himla smidig om man har ont i halsen, som jag ofta får med mitt jobb. Alla basiler som sprids. Och då tycker jag att den är väldigt smidig och bara ha, knyta runt. Är det så att jag inte halsen är på jobbet så vill jag liksom inte ha något stort över mig, utan då ska det vara litet och smidigt och varmt. Och då är den här faktiskt helt perfekt. Så det är så jag har använt den. Den är använd jättemycket. För den är jätteskön. Och jag tycker att mönstret är jättefint. Däremot så skulle jag vilja ha den mycket djupare. Så det är snudd på att jag har planer på att göra en till. Och då göra den som sagt djupare. För det är bara att göra mer förkortade varv. Det var lite där jag läste fel också. Så jag saknar säkert kanske 7-8 förkortade varv. Å andra sidan så då, den hade inte blivit så jättemycket djupare med de varven. Så jag skulle nog vilja göra med ännu fler förkortade varv. Men spetsen här nere, den är så otroligt fin. Den där nackdelen var att man sticker den. Och lägger, när man börjar så lägger man upp den här långa kanten. Så det var helt sjukt mycket masker att lägga upp. Så det här, det är min ont i halsen sjalen. Då är den väldigt bra. Och efter det så stickade jag den här, tror jag. Det här är en lattice. Vet inte om det uttalas just så. En rätstickad sjal med spets. Och den är designad av M. Monska. Hon som har podden Stitched in Sweden. Och den här tycker jag är så himla fin. Jag älskar det här mönstret. Den funkar att ha runt halsen. Under jackan. Tycker jag. Och den funkar även att, om jag nu skulle vilja ha den över axlarna, vilket jag inte har särskilt ofta. Det enda jag kan känna är att färgerna är lite svårkombinerade. Och det har gjort att jag inte har använt den särskilt många gånger. Men jag tycker den är jättefin. Så jag kan vara lite sugen på att göra en till i lite mer neutralare färger kanske. Kanske. Det finns ju så många andra fina sjalar också. Men den var jätterolig att sticka. Och den här kanten, spetskanten på slutet, den stickas på tvären. Och det hade jag aldrig gjort förut. Och det var något som jag verkligen gillade. Det får ju då fördelen att,
om man jämför här. Här har jag då maskat av. Det är rätt så stumt. Här är det inte så stumt. Och det gillade jag verkligen. För jag tycker det är svårt när man ska maska av en sjal och få den lagom stretchig på slutet. Oftast när jag har gjort det så har det blivit för stumt. Och det har gjort att en gång jag då skulle sträcka ut sjalen ordentligt, för jag tänkte att nu är jag klar, då drog jag av den. Så den fick jag repa upp. Eller den repade jag upp. Och gjorde då bland annat den istället. Garnet är köpt på ofärgade garner. Eller ofarjadegarner.com eller SE. Viola heter hon som har den butiken, har jag för mig. Och det här är då handfärgat av henne. Det är inte jag som har färgat. Och jag kommer inte ihåg vad det är för material. Jag vet att det är BFL i båda två, men inte bara. Jag är rätt så säker på att det är blandat med någonting, men den är superskön. Rekommenderas varmt både mönster och garn. Och jag har kvar garner utav båda färgerna, så det kan vara så att det blir en halskrage utav den tillsammans med det här garnet under året som kommer. Eller med det här garnet. Någon kombination där i alla fall. Och efter det så stickade jag en Tailwind som är designad av Clara Falk. Mönster finns på Ravelry. Nu ska jag visa den försiktigt, för den har gått sönder. Jag har lyckats göra ett hål i den och jag har inget kvar utav det gula garnet. Men på något sätt så ska jag laga den. Innan dess ligger den och vilar. Den börjar man sticka i ena kanten. Och så stickar man och stickar, och det är bara rätt stickning. Och stickar och stickar och stickar och stickar. Oj. Och stickar och stickar och stickar. Och sen här får man ett jättelångt varv på slutet. Enligt hennes mönster så skulle man ha avslutat efter den här randiga. Men jag ville avsluta med en enfärgad, så jag körde på en färg till. Jag har stickat den i Donegal Tweed från Tant Kofta i sticko 4. Och jag tänkte att det är väl inte så stor skillnad att sticka sticko 4 och Donegal Tweed jämfört med Supersoft och 3,5 som var angivet i mönstret. Så jag köpte helt enkelt ett grått och ett gult nystan, och grönt hade jag kvar sedan innan. Det gula räckte precis, och det grå var jag tvungen att köpa ett nytt nystan utav, såklart. Men den här är superskön och jättestor. Nu har jag båda armarna utspända helt. Och där har vi en snibb. Och där har vi en snibb. Och det här gillar jag. När man verkligen kan snora den runt sig. Och sen även avsluta med en liten knut. Nu ska vi se så att jag får på den rätt. Så här ska en bra sjal vara. Varm och skön. Många, många varv runt halsen. Den här kommer jag, kanske inte just exakt den här, men den här typen av modell kommer jag att sticka fler. Jag håller ju på med en till sjal med ett finsk namn. Och det är samma modell på den i alla fall. Som att sticka liksom från ena snibben till den andra. Lätt det bästa sättet. Nu är den upp och ner här. Och med avigsidan. Stor och lång. Lagom djup. Och lång. Så det här är en riktig favorit. Och hade det varit kallare ute så hade jag redan lagat den. Men ja. Vi har en vinter med 10 plus här. Mitt i Sverige. Känns inte helt okej. Efter det här så stickade jag en nerifrån. Och jag har använt garnet. Ett garn från Manus till Uruguay. Och den heter Silk Blend har jag för mig. Merino, ull och silke i alla fall. Lila. Superfin. Och jätteskön. Och här var jag lite osäker på hur långt garnet skulle räcka.
därav att den inte är så stor. Nu räckte garnet gott och väl. Så med facit igen så skulle jag ha gjort den lite, lite större. För jag gillar stora och långa sjalar. Och, nu ska vi se här. Det är liksom dumt att ta fram allt som man ska använda på en gång. Men i den boken som är skriven, eller där författaren är Ann-Marie Nilsson, så finns mönstret. Och det är inte, alltså det är ett väldigt enkelt mönster. Man stickar den nerifrån och sen så stickar man en halva i taget med hjälp av förkortade varv. Och sen avslutar man med att sticka ett helt långt varv. Och jag valde att maska av det med en I-cord. Och det tror jag inte att det stod i mönstret. Men det blir lite snyggare. Dock inte så stretchigt. Mm. Och det var det jag hade att bjuda på. Jag hoppas, jag kommer ju lägga upp det här efter jul, så jag hoppas att ni har haft en god jul och att ni kommer att ha ett jättegott nytt år. Jag återkommer i början på nästa år med lite nya stickmål. Förhoppningsvis någonting mer jag har stickat klart. Nej, jag är inte alls det klar. Nu skojar jag. Jag har ju inte visat alla garner som kommer att någon gång få plats i min hylla, för det är jävligt fullt där. Stickcafé brukar jag gå på varje måndag här i stan. Och vi avslutade med en utlottning av lite olika garner. Och jag fick med mig ett paket här. Två rätt så stora nystan. Merinoan. Jag har aldrig använt det garnet förut. Gult och svart. Återkommer till det. Det är ett garn som är 55% merino och 45% akryl. 100 gram är cirka 80 meter, så det är ett väldigt tjockt garn. Det var även ett mönsterförslag på en halskrage. När jag kom hem så frågade jag min sambo om han kanske ville ha någonting i de här garnerna. Nej, sa han. Det här är AIKs färger, om man är sportintresserad. Min sambo håller inte på AIK, utan på Djurgården. Så nej, han ville inte ha något i de här färgerna. Så jag får göra någonting till mig själv. Åh, vad jobbigt. Men jag tänker mig att det ska bli en mössa i alla fall. Om jag använder båda två eller bara ett nystan, det vet jag inte. Jag vet inte hur långt man kommer på 80 meter i ett sånt här tjockt garn. Det står att det är stickor, de rekommenderar stickor 10, och det har jag inte ens. Kommer från hjärtegarn också. Nu ropar ett barn. Tänker han sitta och prata i 38 minuter innan han ropar. Helt otroligt. Ja, Elmer! Nu hör jag steg i trappen. På stickcaféavslutningen så köpte jag också lite Karisma från Drops. Jag har lite planer för det. Vad är det, Elmer? Hej. Kalsongkrisen. Jag vet inte att du pratar. Nej, men jag filmar på telefonen. Får du säga hej? Hej. Det här ska bli lite julgranskulor, har jag tänkt. Och sen har jag stora planer på en filt. En filt till. Kolla, nu fick vi lite sällskap där. Jag har sett en som jag följer på Instagram som har en mormors rutefilt med stora rutor. Det vill jag göra. Och då har jag lite färger här. Men Elmer, om du ska vara här så får du vara stilla. Du får inte hålla på och klättra fram och tillbaka. Jag vill säga att jag ger dig sällskap. Ja, säg det då. Nej, du. Han gör mig sällskap. Titt. Så, nu gör jag med dig. Syns det inte? Nej. De här färgerna ska i alla fall bli en mormors utefilt. Och jag tänker att, tyst nu unge. De här färgerna ska liksom användas mest. Och sen så kommer det något varv då och då i rosa. Och nu köpte jag inte så mycket. Nu köpte jag bara, men tyst unge. Nu köpte jag en färg av varje. Förutom
Den blå. Där blev det två. Det går ju liksom att komplettera och jag tänker att det är en mormorsutefilt så är det inte hela världen om det inte är samma färgbad överallt. För det är bara att ta den blå slut så tar jag ju ett nytt nystan i nästa ruta så att säga. Så då ska väl inte olika färgbad märkas så? Jag vill säga en sak till dig. Ja, men säg det. Faktiskt. Ja. Så jag åker någon gång en Ferrari. Vill du åka en Ferrari någon gång? Ja, men den diskussionen får du ta med pappa. Det är han som har pengarna. Alltså, nu kommer nästa barn också. I somras när jag fyllde år så fick jag ett present. Men sluta! Jag slänger ut dig snart. Nej. Jo, sälj dig på Blocket. Det gör jag visst det. Bort skänkes då. När jag fyllde år i somras så fick jag ett presentkort på garnkorgen. Utav Robbans mamma. Och jag tänkte att det ska jag använda när garnet får plats i skåpet. Det får fortfarande inte plats i skåpet, men jag kan ju inte låta ett presentkort ligga stilla hur länge som helst. Så nu har jag handlat för det ändå. Och det här som jag har visat, det får jag inte heller plats med. Så jag tänker att det får bo i en påse på golvet. Vad är det? Det kan väl inte vara en påse på golvet? Nej, en kartong på golvet då. Mamma, du vill ju inte sälja oss. Nej, jag vill inte sälja er. Men jag säger det när jag blir lite trött på er. Kan jag få göra klart här så får ni prata? Elmer, tyst nu, annars får du gå härifrån. Cascade, 220 fingering. Jag tänker att det ska bli en t-shirt. Ett mörkgrönt garn. 50 gram i varje nystan. Och, men sluta! Sen älskar jag att sticka sockor. Jag tycker sockor är så roligt att sticka. Fast om du ska vara tyst så är du stilla. Om du ska vara här så är du tyst och stilla. Och jag har ju förut pratat om att jag tycker att opal är ett väldigt bra garn. Och så då när jag hittade det här fina så var jag bara tvungen. Det är glitter i det. Vem ska få ta sockor i det här då? Jag! Du ja! Jag! Du också? Ja, då räcker det inte till ett par till mig ju. Men du har sagt att han också ska få. Jaha. Då kanske ni kan få mig lite annan färg på tå här då, så att det räcker till mig också. Ja. Ja. Bra. Så. Superfint. Och sen så var jag också tvungen att köpa ett nystan med Crazy Sour Ball. Jag har stickat ett par sockor i det innan och jag tycker det blir så himla fint. Och den här färgen, jag tar den här först, den här färgen heter så mycket som 90-91. Glittrigt regnbågsgarn, men sätt er! Får man stå i sängar? Jag har två billiga barn här också. Och det står ingenstans på varandra. Jo, här. Karisma heter den här färgen. Karisma 2082. Och jag tror jag har en förkärlek för tyska sockgarner. Jag har också köpt... Det här tror jag också är tyskt. Tysta! Men sluta! Jag ska slå in paketet där sen. Står inget made in. Made in Italy. Regia. Och det var gjort i Italien då, så det var inte tyskt. Men jag har sett andra som har stickat i deras tweedgarn. Och det blev jag jättesugen på. Så det här ska bli ett par sockor till mig. Och så köpte jag även i brunt. Och det ska bli ett par sockor till min mamma. Hon gillar brunt. Kan ni vara stilla, barn? Snälla. Det finns säkert någon som tittar som vill ha er. Jag kan lägga ut en annons på en gång. Nej. Jo. Så min garnkorgenbeställning resulterade i 400 gram sockgarn och 200 gram t-shirtgarn. Och jag köpte även en sticka, för jag tycker om att sticka sockor och då behöver man ha många sockstickor. För sockor, när jag stickar tröjor och t-shirtar och sjalar, då vill jag gärna ha en gång i taget. Men sockor, det kan jag ha jättemånga gånger samtidigt. Den här stickan har jag hört olika saker om. Jag har läst om den, om användare på Instagram.
Både sådana som har varit nöjda och de som inte alls har varit nöjda. Och senast igår så såg jag en, hon var inte alls nöjda med tipparna och jag kan nästan nu se varför. De är allt annat än spetsiga. Så. Men det är svårt att se här. Ser du eller? Ja. Jag vill också se. Jag vill också se. Ja. Så jag får helt enkelt lov att provsticka med dem, sen återkommer jag vad jag tycker om dem. Men det här är alltså en nytt provsing. Så, och nu tror jag allihopa. Hej! Att vi får önska er ett gott nytt år, för jag hoppas att jag kan lägga ut det här i mellandagarna. Ska du också komma? Nej men, jag hinner inte lägga ut det här innan. Men kan ni lyssna på mig? Jag hinner inte lägga ut det här innan julafton, så nu säger vi ett gott nytt år här. Gott nytt år! Och så säger